Jag heter Ann-Sofie Stjärnlöf och jag jobbar som konservator här på Världskulturmuseerna. Jag har fått lite frågor om ifall det går att ställa museiföremål direkt på ett färgat tyg eller kartong. Det kan bero på till exempel att man vill ha ett tyg som underlag i en monter eller en kartong som bakgrund till ett föremål. Som konservator så börjar jag då fundera på vad som kan hända med objektet och om den här tyget eller kartongen kan färga av sig. Som tur är så finns det ett väldigt enkelt sätt att testa det här på, som jag tänkte visa för er. Det första man behöver är en bit av det material man vill testa. Här har jag till exempel en bit svart passepartout-kartong på vit bakgrund. Jag har en bit svart genomfärgad passepartout-kartong. Båda de här är sålda som syrafria. Här är en bit silvervelvetin och en liten bit röd och en bit grön bomullstyg. Nu ska vi se om något av de här materialen läcker färg. Det man behöver då är två stycken glasbitar. Ett sugande material, till exempel filterpapper eller akvarellpapper. Lite vatten i en sprayflaska. Och någonting tungt, till exempel en tyngd eller en bok. Materialet man vill prova spraya sen. Oj, ordentligt med vatten. Proverna läggs sen på filterpappret. Nu lägger jag på ännu en bit filterpapper ovanpå proverna. Och en glasskiva som jag sen placerar en tyngd på. Sen gör jag likadant med de andra proverna. Det här testet ska naturligtvis inte utföras direkt på museiföremål. Men det finns också andra material som ofta används inom samlingsförvaltning som man kan testa. Det kan vara till exempel en polyesterfilt eller en färgad cellplast. Nu ska vi alltså vänta i några timmar och sen ska vi se efter vad som har hänt med de här testerna. Nu ska vi se efter om våra material har läckt färg. Jag tar bort tyngden och glasskivan. Och så lyfter jag på filterpappret. Och här kan man se att den genomfärgade svarta passepartout-kartongen, den har läckt lite svart färg på filterpappret. Medan den svarta kartongen på vit botten inte har lämnat några spår. Om vi sen tittar på textilierna så ser vi tydligt att både den gröna silvervelvetinen och det röda tyget har släppt ifrån sig färg. Och tittar vi riktigt noga på det ljusgröna bomullstyget, om vi tittar riktigt noga kan vi se att även där finns det svaga färglämningar i filterpappret. Om man nu ändå vill använda kulörta textilier i en utställning, till exempel som underlag i en monter under föremål, så ska man tänka på att använda ett neutralt material mellan föremålet och textilien. Till exempel en bit polyetenplast. Och nu kanske du tänker att det blir ju sällan så här blött i ett utställningsrum eller i en monter. Men det är faktiskt så att fukt finns ju alltid närvarande i luften och även små skillnader i temperatur och luftfuktighet kan orsaka kondens på föremål. Och om föremålet då är i kontakt med färgad textil eller kartong eller annat material så finns risk för stora skador på föremålet. Och slutligen ska tilläggas att det här testet ju inte visar om ett material på sikt kan till exempel emittera skadliga gaser. Och för att ta reda på det så behöver man göra ett kompletterande test, till exempel ett ODI-test.